What up? Välkommen till en ny tutorial med mig. Jag kallar det här tutorialen för Wall-E. Inte där robot Wall-E som samlar massa skräp och skit. Inte det där. Nej, glöm den. Det är ett väggtryck som jag ska lära er. Så nummer ett är att ni börjar med att kolla framåt, rullar över ryggen. Kom ihåg att kolla framåt hela tiden. Alltså jag ska kolla mot den här väggen, eller kolla mot er kanske. Så jag går in steg, höger, vänster, rullar, kollar mot er hela tiden och lyfter mig upp. Så blir den. Fett bra, fett snabb. Okej, nu får du också testa. Ge mig den här kameran. Men jag hittar den. Ja, testa du också. Jag kan filma lite härifrån så att de ser en annan vinkel på den här grejen. Så gå in steg, höger, vänster, boom, rulla över. Kolla framåt. Ja, titta, vad bra. Det funkar skitbra. Ja, titta, du kollar ju framåt. Perfekt, du fattar det här. Hoppas ni också förstår det. Okej, steg två av det här. Det är att ni hittar någonting som är lite högre upp. Och så rullar ni på det. Det kan ju vara en soffkant eller bord med massa kuddar och grejer. Ja, i alla fall. Hur som helst. Samma steg in. Och så rullar ni helt enkelt över. Försök fokusera och kolla ditåt. Såg ni att jag kollade det? Ser ni det eller? Ja, ser ni det? Ja, men bra då. Okej, du får också testa det här. Så tänk på vart du ska kolla, exakt. Tänk på att kolla på hinder eller soffkant eller det här, i det här fallet mjuka grejen. Ja, ah, titta! Du klarar av det! Skitbra! Okej, så nummer tre, steg nummer tre alltså. Sa jag att det är steg nummer tre? Ja, vi sa det. Okej, steg nummer tre att ni gör samma grej. Och ni rullar, men i mitten av rullen så bara pju, sparkar ni ut det. Så flyger ni därifrån som en fågel, som stormannen. Så samma steg in, hoppa upp, pju, pju, ah. Såg ni där? Fett med swag. Okej, du får också testa det. Så testa den här grejen. Kom in i den här grejen nu. Hoppa in, rulla och sen... Titta, värsta ninja-posen ju. Okej, nu ska jag lära er steg nummer fyra. Häng med. Kommer ni med eller? Aha, okej. Ja, det gör ni. Ja, bra. Steg nummer fyra är att ta en lutande vägg. Det är bäst att testa med det. Jag har inte kört mot rakvägg. Men om ni inte har lutande vägg så ta en säng och bara sätt upp den mot väggen. Ja, ni gör samma grej helt enkelt. Höger vänster går jag in, rullar lite grann och sen så i mitt i rullen så kickar jag mig ut eller lite så här över. Så det ser fett med cool ut. Kolla in där. Såg ni det? Jag var skitsnabb. Jag hoppas att ni såg det. Ja, men testa du också. Jag hit kameran igen. Ja. Testa du också. Jag filmar lite härifrån. Så tänk på steg, tänk på rull och tänk på kick. Shit, vad långt du kickade. Det funkar ju skitbra. Du är kung på det här. Bra. Håll i den här skiten. Nu ska jag säga någonting till er om här. Om ni inte förstod det så orkar jag inte förklara igen. Bara kolla på samma video om och om igen tills ni fattar det. Ni får... annars så... ja, skitsamma. Ha det bra. Hej då. Gå härifrån. Nu. Aj. Jag sträckte mig.